Hej och välkommen! välkomna ska det vara till 10 stycken nya körkortsfrågor här på körkortsidan.se hemsidan där vi hjälper dig att ta körkortet snabbare enklare och billigare. Gå in på våran Instagram och följ oss nu för där har vi en story där jag ställer sådana här frågor varje dag så att ni slipper vänta tills nästa avsnitt. Så att gå in där och följ oss på en gång. Vi har även en Facebook-videogrupp eh, Facebook som växer jättemycket. Den heter “Prata eh, teori. Vi är snart tusen medlemmar där, där massa människor diskuterar teori. Så att har du frågor och du behöver svar på den på en gång så kan du ställa frågan så kanske någon vänlig själ ute hjälper dig. Men nu så börjar vi med 10 stycken nya körkortsfrågor. Och den första frågan lyder. Vad består registreringsbeviset av? Och här är rätt svar att den består av en gul och en blå del. Och här på körkortssidan.se så kan du se hur de ser ut. Det här är alltså den blåa. Delen. Och här hittar man information om ägaren och uppgifter om fordonet. Och den gula delen ser ut så här. Och här finns information om ägaren samt tidigare ägare. Och på baksidan kan du även anmäla ägarbyte och avregistrering. Nog om det. Vi går vidare till fråga nummer två och den lyder Du ska hjälpa en person att få igång bilen igen med hjälp av startkablar. Vad behöver du ha i åtanke? Eh, eller här står det faktiskt, det är fel? Det ska stå vad ska du ha i åtanke? Så det ska jag ändra eh, frågan till. Och vad, vad du ska ha i ett åtanke det är att, eh, att det finns en risk för en knallgasexplosion. Och nu låter det väldigt allvarligt. Risken är väldigt låg men du ska se till så att du använder eh, rätt eh, utrustning så ska det inte vara så farligt. Men det finns alltså en risk för en knallgasexplosion. Nästa fråga. Nästan alla bilar släpper ut avgaser med miljöfarliga ämnen. Vad är sant om dessa avgaser? Och här är rätt svar att försurning av naturen sker på grund utav avgaserna och det är ett ämne som bland annat bidrar till det det är ju kväveoxider som bidrar till försurning av naturen. Nästa fråga den lyder vilket av alternativen minskar bränsleförbrukningen? Uh, och här är rätt alternativ. Alltså att... Uh, nu ska vi se här. Alternativen är att uh, köra med ettans så mycket man kan. Att låta bilen stå på tomgång länge innan du kör iväg. Eller att se till att däcken har rätt lufttryck samt lågt rullmotstånd. Och det är ju det sista alternativet som är rätt. Och rätt lufttryck beror på bilen och däcken. Men ofta så rekommenderar man att man har 15% mer luft i däcken än det rekommenderade. För då släpper man, eller så, så släpper man ut mindre avgaser när man kör. Nästa fråga. Du har druckit alkohol dagen innan och vill köra bil. Kan du skynda på förbränningen av alkohol så att du blir körduglig? Och här är svaret kort och gott nej. Vi har tagit upp det här i ett tidigare avsnitt. Och det är bra att repetera så att, för att repetition gör så att man kommer ihåg eh, teorin. Men du kan alltså inte skynda på förbränningen utav alkohol. Nästa fråga handlar också om alkohol och den lyder. Du har druckit mycket alkohol långt in på småtimmarna. Vad bör du tänka på dagen efter? Och här är rätt svar att eh, eh, jag bör inte köra bil dagen efter då jag drack mycket och inte kan påskynda förbränningen utav alkohol. Så fast att du kanske känner dig bättre dagen efter så ska du helst eh, inte köra bil dagen efter. Nästa fråga. Du vill köra om en bil när det är mörkt ute. Vad stämmer? Och här är svaret så enkelt som att min sikt är sämre jämfört med dagen. Och Ibland så kan man luras av en körkortsfråga där svaret kanske är för enkelt eller för uppenbart. Och det kan vara lite lurigt när man gör det riktiga teoriprovet. Men här är svaret så enkelt som att min sikt är sämre jämfört med på dagen. Nästa fråga. Du närmar dig trafiksignalen när den gula trafiksignalen växlar från att blinka till ett fast ljus. Vad ska du göra? Vad är är rätt svar att signalen visar snart rött ljus så jag måste stanna. Vi går vidare. Vad är farligast när det är dimma ute? Och det är ju givetvis att eh, sikten blir sämre. Och när det är mycket dimma ute så vad många vet gör det är att de drar på helljusen. Och det kan faktiskt för försämra sikten när det är eh, mycket dimma ute. Så tänk inte på det när ni kör ute och det är mycket dimma. Vi har redan kommit till den sista frågan. Och här är frågan vilket alternativ är bäst att vända på? Och för er som lyssnar på Jude frågor, så rekommenderar jag er att se videon så ser ni bilden. Helt enkelt. Så gå in på Youtube och om ni om inte ni redan prenumererar på våran kanal så kan ni även se bilderna på frågorna som dyker upp. Och det här är ju en T-korsning med tre stycken alternativ på hur man ska vända i t korsningen och här är det bästa alternativet eh, alternativ nummer ett. Eh, givetvis för att vända på i denna T korsning. Eh, ni det var tio stycken körkortsfrågor redan. Glöm inte att gå in på våran Instagram och följ oss där för att få körkortsfrågor i våran story varje dag. Till nästa gång, kör försiktigt och håll avståndet.